bak till kanalen. Nu så tänkte jag visa hur man får lite snabba coins till FIFA helt enkelt. Och det är att man då måste, först måste man ha ett account eller så här PS4-gubbe eller vad jag nu ska säga. Och sen så vet du, det måste du ha först och främst. Och sen så gör du ett till. Och så tar du det här, kan du bara quicksälja allt bara. Det är instruktioner och allt. Och sen så vet du, så kör ni draft. Och man får mest bäst paket om man kör online, så jag tänker köra online. Okej, men jag kommer tillbaks nu. Och det här är då draftlogget jag byggde med Ronaldo, Nolito och en form så här. Kanske kan sätta in Pedro där för mer i kemi mot Ronaldo och Nellet Gola mot Di Maria. Men jag vill ha bättre spelare inne. Jag kanske ska byta in Ronaldo så sen. Fast det här kan vi skita i, så vi ses snart. Det här är laget vi får möta i första matchen. Jag tänkte bara visa det. Oh, jäklar. Ja, jag har säkert något lite bättre lag, fast han har ju 2 5-star skillers. Så. Och här som ni ser förlorade jag med 5-1. Fast kolla på statsen. Jag hade 21 skott, han hade 10. Oj. Jag hade 13 på mål, han hade 6, han hade lite mer bollen i hav. Så tråkigt att förlora i första matchen med 5-1. Mycket torsk där. Så vi tar och hämtar ut paketet. Oh, pris! Paketlånespelare har. Så vi 2 5K-pack. Men vi börjar med prispaketet med lånespelare i. Men får vi skip? Ah, vi får en spelare, en målvakt som är 81-ratad. Okej, vi sparar han. Och så ska ni sälja det resten. Eller det är bra att ni quicksäljer. För de går inte för något. Så bara skippar vi det här packet. Och vi får ingen bra. Alltså. Och jag fick AIKs hemmaställ. Och jag fick ett klubbmärke, Derby. Det här är märket som FIFA Lodde hade med jätterna på FIFA 15. Och ni kan skit i att spara kontrakten och allt, för nu så ska ni ju bara föra över coins. Och så skippar vi det, får skit i det med. Men jag kommer tillbaks snart, och jag kommer tillbaks nu för er. Så jag kommer tillbaks snart och visar er bättre vad man ska göra. Så. Och ni ska också byta till ert account som ni vill bättre ha. Så vi ses snart. Så nu la coinsen till. Och nu så har jag bättre fått av eller sålt en spelare på mitt andra account. Så då söker man på han Hodnemyr. Sålde han för 4K. Så. Det måste jag gå upp till. Där. 4K. Ja, där så kommer mitt kort upp. Så jag köper mitt kort. Nu ska jag bara quicksälja han. Och så går man in på sitt account och så har man coinsen. Så lämna en like för, och så kan du, ja just det, så kan jag såklart typ ta min bonus och köra några matcher. Köra mot Team of the Week här för över coins och så. Kan jag såklart, men lämna pengar för typ en till sån här glitch eller vad man nu ska säga. För jag tycker att man bara borde få ett sånt här
en draftspelare per PS4. Så lämna en like för mer, prenumerera för pack openings och sånt. Och så ses vi. Hej.